hälsa er alla riktigt varmt välkomna till våran friluftsgudstjänst här i Tröstens trädgård på midsommardagen. Jag tänker berätta vad som händer i vår församling den här veckan. Jag kan börja med att säga att vi kommer att ha kollekt idag till Oskarshamns och Sankt Sigfrids folkhögskolor. Den här veckan så behöver man inte föranmäla att man ska komma, men vi har ju fortfarande 50 personer som max deltagargräns. Imorgon på söndag klockan 10 så blir det mässa med Marcus Leijon. På onsdag klockan 8.30 så har vi morgonmässa. På lördag klockan 12 är det dopgudstjänst. Och även klockan 14 blir det dopgudstjänst på lördag alltså. Och nästa söndag klockan 10 så blir det mässa med Per-Rune Svensson. Och nu inväntar vi klockringningen. Det är midsommardagen 2020, 20 juni skriver vi i almanackan. 20 juni 2020 och vi firar gudstjänst i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen, låt oss bedja. Uppståndne frälsare, du som kommer till det dina genom stängda dörrar, välsigna oss idag med din närvaro. Och skänk din kyrka frid och endräkt. I Jesu namn. Amen. Tillsammans ska vi nu sjunga över Svenska psalmbok, den som egentligen är sommarsalmen framför alla andra, 199, 199, den blomstertid nu kommer. Oh, okay.
Faderns och den helige Andes namn. Amen. Läsning ur Psaltaren. Du omger mig på alla sidor. Jag är helt i din hand. Den kunskapen är för djup för mig. Den övergår mitt förstånd. Du skapade mina inälvor. Du vävde mig i moderlivet. Jag tackar dig för dina mäktiga under. Förunderligt är allt du gör. Du kände mig allt igenom. Min kropp var inte förborgad för dig när jag formades i det fördolda, när jag flätades samman i jordens djup. Dina tankar, o Gud, är för höga för mig. Väldig är deras mångfald. Vill jag räkna dem är det flera än sandkornen. Når jag till slutet är jag ännu hos dig. Låt oss bedja. Herren vår Gud, du som föder liv i universum, vi tackar dig för rymdens väldighet, för jordens skönhet, för havens majestät och bergens ro. Låt löftets båge påminna oss om ditt eviga förbund med alla varelser på jorden. I Jesu namn. Amen. Hör Herrens ord på midsommardagen under temat skapelsen i den tredje årgångens läsningar. Då läser jag från Gamla testamentet, från Första Moseboken, kapitel 9, vers 8-17. Gud sade till Noa och hans söner: jag upprättar nu ett förbund med er och era efterkommande och med alla levande varelser som finns hos er, fåglar, boskap och alla vilda djur, alla som gick ut ur arken. Jag ska upprätta mitt förbund med er. Aldrig mer ska det hända att alla varelser utplånas av flodens vatten. Aldrig mer ska en flod ödelägga jorden. Gud sade: detta är tecknet för det förbund jag instiftar mellan mig och er och alla levande varelser ni har med er. För alla kommande släktled, min båge ställer jag bland molnen. Den ska vara tecknet för förbundet mellan mig och jorden. När jag hopar moln över jorden och bågen blir synlig bland molnen, då ska jag tänka på mitt förbund, förbundet mellan mig och er och alla levande varelser av alla slag. Och aldrig mer ska vattnet bli till en flod som utplånar alla varelser. När bågen står bland molnen ska jag se den och tänka på det eviga förbundet mellan Gud och alla varelser av alla slag på jorden. Och Gud sa till Noa: detta är tecknet för det förbund som jag upprättar mellan mig och alla varelser på jorden. Och jag ska också läsa dagens epistel, och den kommer från Kolosserbrevet, kapitel 1, verserna 21-23. Och då står det så här: ni som förut stod utanför och visade ert fientliga sinneslag, era onda gärningar, också er har han nu försonat med sig genom att Kristus led döden med sin jordiska kropp. Han ska låta er träda fram inför sig, heliga och fläckfria och oförvitliga, om ni håller fast vid er tro, har en stadig grund och inte viker från det hopp ni har fått höra om i evangeliet, som har förkunnats för allt skapat under himlen och vars tjänare jag, Paulus, har blivit. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Vi sjunger tillsammans psalmen 200, vers 1-4. Psalmen 200.
Upplyft era hjärtan till Gud och hör midsommardagens heliga evangelium. Evangelisten Markus skriver i det sjätte kapitlet, verserna 30-44. Apostlarna samlades hos Jesus och berättade för honom om allt de hade gjort och vad de hade undervisat om. Han sa det till dem: följ med mig bort till en öde trakt så att vi får vara ensamma och ni kan vila er lite. Det var så många som kom och gick att de inte ens fick tid att äta. De gav sig av i båten till en öde trakt för att vara ensamma. Men man såg att det for och många fick veta det. Och från alla städerna skyndade folk dit till fots och han före dem. När han steg i land fick han se en stor skara människor. Han fylldes av medlidande med dem, för det var som får utan herde, och han undervisade dem länge. När det redan var sent på dagen kom lärjungarna till honom och sade: trakten är öde och det är sent. Låt dem ge sig av så att de kan gå bort till gårdarna och byarna häromkring och köpa sig något att äta. Han svarade: ge dem något att äta ni själva. Skall vi gå och köpa bröd åt dem för 200 denarer och ge dem att äta, frågade de. Han sade: hur många bröd har ni? Gå och se efter. De tog reda på det och sade: 5 bröd och så 2 fiskar. Då lät han dem säga åt folket att slå sig ner i matlag där det fanns grönt gräs. Och de lade sig ner i grupper om 100 eller 50. Han tog de 5 bröden och de 2 fiskarna, såg upp mot himlen och läste tackbönen. Sedan bröt han bröden och gav dem åt lärjungarna för att de skulle dela ut dem mot folket. Också de 2 fiskarna fördelade han så att alla fick. Alla åt och blev mätta, och man plockade 12 korgar fulla med brödbitar och fisk. Det var 5000 män som hade ätit. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var det du, Kristus. Solen hade lagt sig precis under horisonten. Det var sent men ändå ljust. Det var en man som stod nere vid sjön och lät sina sinnen fyllas med svensk högsommarnatt. Han lät sin blick vandra över landskapet. Dimmorna reste sig över vattnet och allting var stilla. I bakgrunden avtecknade sig skogen. En ensam fågel gled ljudlöst fram genom luften. Tystnaden nästan som kändes. Luften var kristallklar. Varje andetag då var det som om både kropp och själ fylldes av kraft. Det var som en aning eller ett ögonblick av evigheten och Gud andades över vattnet. Nära, jag är hos dig. Och hjärtat fylldes av tacksamhet mot skaparen och skapelsen. Några tankar och upplevelser kan låta så utifrån den svenska midsommarens skönhet, tacksamhet och glädje inför skapelsens gåvor. Olika kan det vara beroende på väder och vind eller geografisk plats. Men någon gång kan man ana något av detta. Skapelsens skönhet och stillheten inför skaparen som givit oss livets gåva. Midsommardagen, när vi på norra halvklotet ska vi ju säga, har det som allra ljusast.
Söderhalvklotet har ju precis tvärtom gentemot oss här. Vi har som ljusast just denna tid. Men just nu på söderhalvklotet skulle man kunna läsa midvinternattens köld är hård, stjärnorna gnistra och glimma. För oss är det ett halvår dit. Men ändå, allting hör ihop. Och just nu står vi på norra halvklotet i högsommarens skönhet och ljushet. Midsommaren med skaparen och skapelsens gåvor i fokus låter våra hjärtan bli stilla i tacksamhet. För vi behöver rikta vårt tack för livets gåva till alla goda gåvors givare. Herren vår Gud som har gjort himmel och jord. Vi lovsjunger och tackar för skapelsen och dess gåvor. Men samtidigt också för den största gåvan av alla. Det som är evigt bestående och aldrig någonsin vissnar. Frälsningen och frälsningens gåva Gud gett oss i Jesus Kristus. I dagens evangelietext hörde vi om brödundret, när Jesus välsignar bröd och fisk och det räcker till alla, tusentals människor. Brödundret i den här texten är ett tecken, både för dem som var med då och för oss som får höra om det idag. Ett tecken just på frälsningen och dess gåvor. Att Jesus har Guds makt. Och han är frälsaren, vår räddare. Att han är den som kommer med Guds rike till oss. Jesus välsignar skapelsens gåvor, bröd och fisk. Och det räcker till alla. Och dessutom flödar det över, så de hade mer kvar efteråt. Här är budskapet till oss. Att Jesus har Guds kraft att rädda oss, frälsa oss. Det vill säga att ge oss livets bröd. Brödet som kommer från himlen. Det som ger oss evigt liv. Jesus säger ju på ett annat ställe i Bibeln. Jag är livets bröd. Den som kommer till mig skall aldrig hungra. Brödundret vi hörde om i texten förebådar Kristi seger. Kristi seger över ondskan och döden. Livets seger, det som aldrig ska vissna. Det nya livet vi får av honom som gåva, helt gratis. Vi har nu alla en möjlighet och ett erbjudande om det som består. Bortom allt förgängligt. Gud tar emot oss med öppen famn. Vi får kasta all vår brist och vår skuld i hans förlåtande, försonande armar. Och vi får upprättelse och helande av Herren för Jesu Kristi skull. Evigheten är vår redan här och nu, bär vi det med oss inom oss. Och en dag ska vi få se ansikte mot ansikte. Därför vågar vi leva här och nu utan fruktan för mörkret. För genom evighetens soluppgång är mörkret besegrat. Utan fruktan för kylan, till kärleken har övervunnit den. Utan fruktan för synden, till Kristus har försonat den. Utan fruktan för döden, till Kristus har uppstått som den första av de avlidna. Detta är källan till vår lovsång och vårt tack. I midsommartid och varje annan tid. I Jesu namn vågar vi leva. Och då blir det meningsfullt att få glädjas åt och tacka för skapelsen redan här och nu. Naturligtvis finns det en fortsättning. En följd av att vi är mottagare av Guds goda gåvor. Vi är också medarbetare och förvaltare av dem. Vi ska ta hand om allt vi fått. Allt det vi fått betyder också att vi har fått ett ansvar att ta hand om, att förvalta.
I första Mosebok heter det ju att människan är skapad till Guds avbild. Det innebär bland annat att vi har fått en uppgift av Gud, ett uppdrag. Att vi alla, var och en med sina gåvor, är Guds medarbetare i skapelsen. Vi har fått en fri vilja och ett ansvar att följa Guds goda vilja i våra goda handlingar, i tanke och ord och gärningar. Vi ska kämpa mot det onda, det som bryter ner. Vi får stå på det goda sida och bygga upp, inte bryta ner. Så låt oss vara goda förvaltare, stödja och uppmuntra varandra i detta. Särskilt tydligt blir det på midsommardagen, som ju också är världsnaturens dag. Låt oss tillsammans värna om varandra och om vår miljö, om skapelsens goda gåvor, och ta hand om dessa i ett gemensamt ansvar. Skapelsens gåvor ger oss livet ur Guds hand. Frälsningens gåva i Jesus Kristus ger oss evighetens nya liv som aldrig vissnar. Så är allting omfamnat av Guds nåd i tillvarons alla skiften. Vad som än händer är vi i goda händer. Våra sommarsalmer berättar om det. De börjar i de första verserna med tacksamhet för skapelsens gåvor. Men när vi kommer mot slutet av sommarsalmerna, då lyfter de perspektivet till himlens gåva, om frälsningens gåva som aldrig vissnar. Så allting hör samman, skapelsen och frälsningens gåvor. Och i midsommartid står det i fokus när dagarna är som ljusast. Så som brödet räcks till alla genom Kristi välsignande hand, så på samma sätt räcks frälsningen till alla i Jesu Kristi namn. Herren är vårt fäste i all nöd. Herren är vårt fäste i all nöd. I detta håller vi fast, inte minst i tider som denna vår, denna sommar och detta år, som vi alla vet genom vår vardag och genom media. Herren är vårt fäste i all nöd. Lovat vare Herrens namn. Amen. Tillsammans står vi upp och stämmer in i vår heliga kristna tro. Vi tror på Gud Fader, allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Amen. Strömmen kommer igång här.
och det har börjat komma lite regn, och det var det som gjorde att vi har flyttat fram pianot, och så vi ska försöka få igång strömmen igen. Eventuellt så får vi sjunga a cappella istället. Vi ska se först om det lyckas. Men vi sjunger a cappella först, det gör vi. Det är bättre det än att det händer något. Vi sjunger och så låter vi pianot vara så länge så det inte händer någon olycka. Tillsammans ska vi nu slå upp vår svenska psalmbok nummer 202 med Harry Martinsons psalmen 202. Låt oss så förenas i förbön. Vi ber för varandra, för oss själva och den värld vi lever i. Låt oss
bedja. Herren vår Gud, ur dina källor växer denna värld av skönhet och prakt. Låt den vara en väg för människor att lära känna dig. Vi ber om fred och rättvisa för alla folk, så att människor lever för varandra och söker det gemensamma bästa. Vi ber om tröst och hopp åt alla som lider. Låt den få märka din kärlek och närvaro. Sänd människor av god vilja att vara ljus och stöd för medmänniskan. Idag på världsnaturens dag, midsommardagen, ber vi särskilt för skapelsen och livets gåvor vi får av Herren. Vi ber om kraft och hjälp att stötta varandra och vårda och ta hand om denna värld, livets gåva vi fått ur Herrens hand. Gud, hjälp oss att ta hand om allt vi fått. Herre, vi ber för din kyrka, om hjälp att förvalta de gåvor du gett henne. Låt dopet bli brukat i vördnad och tacksamhet. Sänd människor som söker dig till nattvardens bord. Låt ditt ord bli rent och klart förkunnat. Och hjälp oss att leva i kärlek så att världen kan tro. Vi blir stilla i tyst bön för det som ligger vårt hjärta nära. Gud, vi ber för oss själva. Gör oss uthålliga i bönen. Befria oss från det som håller oss tillbaka från din närvaro. Ge oss mod att våga leva i din gränslösa kärlek. Om allt detta ber vi i Jesu Kristi namn. Ja, med underbara gärningar bönhör du oss i rättfärdighet. Du vår frälsningsgud. Amen. Tillsammans med kristna i alla tider och på alla platser ber vi den bön Jesus själv lärde oss. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn, tillkomme ditt rike, ske din vilja så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, makten och härligheten i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevare er. Herren låte sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Vi sjunger psalmen nummer 11, första, andra och sista versen. Psalm nummer 11, vers 1, 2 och 6. Thank you.
Himmelske Fader, välsigna nu dessa gåvor som vi har burit fram inför dig. Tag dem i din tjänst, i Jesu namn. Amen. Varmt tack säger vi till vår sommarkör för sommarmusiken. Och varmt tack säger vi till varandra för gemenskap kring gudstjänsten. Och av hjärtat säger vi naturligtvis en dag som denna. Glad midsommar! Låt oss gå i Herrens frid. Amen.